med lite skohorn av fem. Mm. När du blev invald i parlamentet för 5 år sedan, då var frågan om fildelning mycket het. Miljöpartiet gick till val på att det skulle bli tillåtet för privat bruk att ladda ner och dela musik, filmer, böcker och så. Men när parlamentet ville ha hårdare tag mot fildelare så röstade du ja till det, trots att du alltså gick till val på att det skulle vara lagligt att fildela. Varför gjorde du det? Ja, för det första var det här en lagstiftande resolution, så det var inte skarp lagstiftning. Det var ett uttalande. Och det handlar om att i den resolutionen så står det också väldigt tydligt att fildelning för privat bruk ska vara tillåtet och att man ska skydda människors integritet på nätet. Och den stora frågan när det handlar om det här med fildelning, det är ju att vi ska inte låta staten alltså övervaka, massövervaka på nätet. Det är jag verkligen oerhört bekymrad över, och det, de här senaste avslöjandena om NSA, alltså omfattningen på den övervakningen. Det ni röstade om, det var ju den så kallade Gallo-rapporten, som du sa nej till då. Och där står ju, när vi läser den så ser vi att det står väldigt tydligt att det ska vara hårdare tag emot fildelare, det ska vara strängare lagstiftning. Det här sa du ja till. Och det står ingenstans att det ska vara tillåtet med fildelning för privatbruk. Jo, det gör det. Jag vill hävda att det gör det. Vi har läst den idag. Jaha, okej. Det står ingenstans. Okej, jag minns absolut att det står att för privat bruk så är det tillåtet och att man måste skydda individernas integritet. Men idag, jag menar, det här var 4 år sedan och det var innan vi hade Spotify, innan vi hade iTunes, innan vi hade Netflix och alla de här tjänsterna som finns idag som gör att människor absolut inte har det här behovet längre utav illegal fildelning. Och jag tycker att den här frågan börjar bli överspelad nu. Fast återigen, det här är en rapport som är väldigt, som tar väldigt hårt avstånd från fildelning, som menar att man behöver använda mer av polisiära resurser för att bekämpa fildelare. Det står ingenstans i den att privat fildelning ska vara tillåtet. Varför röstade du ja? Ni gick till val på en helt annan sak. Ja, men Miljöpartiet står också upp för kulturskaparna, att man ska ha rätt till lön för sitt arbete. Och vad det handlar om här är att hitta en balans mellan att ska man låta författare och konstnärer och andra inte ha någon som helst rätt till sitt arbete bara för att vi har en digital värld idag. Och här har vi stått upp för det. Din partikollega Carl Schlüter, han röstade ju nej till den här rapporten. Ja, men titta på gröna gruppen, hur gröna gruppen röstade. Det var inte så att hela gröna gruppen röstade emot den här rapporten heller. Så att det här var en diskussion för 4 år sedan. Ni var 4 stycken i gröna gruppen. Som sa ja till det. Och när det handlar om, och nu jag har röstat med gruppen och Miljöpartiet när det gäller lagstiftning hela vägen. Det här var en opinionsbildande diskussion som fanns och jag tyckte att det var viktigt att stå upp för konstnärernas Vilken rättigheter. Roll spelade det att du själv är upphovsrättsinnehavare och har skrivit en framgångsrik bok? Ja, men det spelar naturligtvis en roll. Jag menar, jag har tillhört Journalistförbundet i över 20 år och även Journalistförbundet står upp för upphovsrätten. Just det, men vilken roll spelade det för att du inte följde partiprogrammet? Självklart spelade det en roll. Om man då ska försöka förstå det här idag då, om jag laddar ner din bok, sprider den på nätet till hur många som helst, jag har inga som helst kommersiella syften med det här, jag tar inte betalt för det. Är det okej att jag gör det då? Det har jag inga synpunkter på. Det är ju någonting som det finns lagstiftning kring och då får den lagstiftningen verka. Men tycker du att det här ska vara lagligt att göra på det viset? Jag tycker att det ska vara lagligt att dela med sig av ett verk. Precis som det är att man kan låna ut en bok eller låna ut en skiva till sina familjemedlemmar eller kompisar. Men att ladda upp en bok så här så att hur många som helst kan läsa den? Jag tycker inte att vi ska ha ett samhälle där staten eller privata företag kan gå in och söka på nätet i våra datorer. Det är en överordnad princip naturligtvis. Så det
viktiga men är att dela med sig av din bok, det kan man göra. Alltså det viktiga är att det ska finnas tjänster så att människor lätt ska kunna få tillgång till både böcker och filmer och musik på nätet. Och att vi har en rättssäkerhet så att inte man ska känna att upphovsrättsindustrin eller staten ska kunna gå in i våra datorer eller i våra mejl för att söka efter de här minimala brotten. Tack så mycket, Isabella Lövin, för att du kom hit. Tack ska du ha. Och nu kan du ställa dina frågor till Isabella Lövin.